Hej, Tim från Autocom här. Idag ska vi kolla hur lätt det är att arbeta i Autocom-programmet. Idag har vi valt Cars, men det funkar exakt på samma sätt i Trucks. Man får ofta frågan, vad kan vi göra i mjukvaran? Och fördelen med Autocom är att man kan alltid titta redan innan du har kopplat upp det på fordonet. Så säg att du får frågan, vad kan vi göra på en Audi A3 från 2025? Då funkar det så här. Vanligtvis så hade man stoppat in Icon i bilen och så tryckt på chassiutläsningen. Men vi har inget fordon här idag och vi har heller inget registreringsnummer som man också kan söka på. Så vi kommer göra ett manuellt fordonsval. Så vi börjar att trycka på Audi. Och sen trycker vi på A3 och 2025. Då kommer man till den här sidan. Här är det samma oavsett vilket märke du väljer. Volvo, Mercedes, Audi i det här fallet. Det ser alltid likadant ut. Så att det här ser man allting som vi har utvecklat på en Audi A3 i det här fallet. På vänster sida så ser man systemtyper, så stora system, och vi har även lagt återställning av service längst upp till vänster. Annars så finns det även bromsar, motor, ADAS. Ja. I mitten så kan man klicka på bilden. Här får man exakt vart OBD2-uttaget sitter. Det står även hur man slår på tändningen, vilket kan vara jätteviktigt för nya fordon, speciellt elbilar. Som ni ser uppe i högra hörnet så är det highlightat funktioner. Det betyder även kalibreringar. Om jag scrollar i den här listan nu så är den oerhört lång på ett nytt fordon. Så att det vi rekommenderar är att använda sökfunktionen borta till höger. Så om jag klickar på den, och i det här fallet vill jag kolla efter kamera. Så om jag börjar skriva kamera, då ser man att nu finns det bara kamerakalibreringar kvar. I det här fallet så kan man se att det först finns en dynamisk kalibrering för framkameran, vilket innebär att man kör fordonet och kalibrerar med enbart mjukvaran och Icon. Nästa så finns det även ADAS-kalibreringar med vår egna ADAS-rigg och även med OEM-riggen. På en Audi A3 från 2025 så finns det 3 sätt man kan kalibrera. Men har man ingen ADAS-rigg idag så rekommenderar jag att börja med dynamisk kalibrering för att börja tjäna pengar. Om vi då väljer att trycka på dynamisk kalibrering främre kamera, då får ni upp en blå ruta. Jag väljer att trycka på frågetecknet. Här får ni en hjälpfil. Om jag scrollar den här så ser ni att här finns det allting man behöver. Testförutsättningar, exakt hur du gör den här kalibreringen. Antingen så skriver man ut den och ger den till sin mekaniker eller tekniker. Eller så läser man igenom den och så stänger man den när man är färdig. Och då kan man köra funktionen nere på högersidan. Vi stänger den blåa rutan. Och så trycker vi på förstoringsglaset igen för att ta bort sökningen. I det här fallet så kanske vi är intresserade av spridare. Så vi trycker på sökfunktionen igen och så börjar vi skriva spridare. Som ni ser, nu finns det bara spridarprogrammering på högersidan. Jag trycker på den översta. Eftersom vi inte har kommunicerat med ett fordon än så vet vi inte vilken motor som är i bilen. Så just nu väljer jag en. Trycker på frågetecknet. Och samma sak här. Då ser ni att det till och med finns bilder med i vissa fall. Så att exakt hur man gör det, där har ni allting ni behöver för att kunna köra funktionen. Vi stänger den blåa rutan och trycker på förstoringsglaset igen. Höger om funktioner så finns det realtidsdata. Allting man kan kolla live på bilen. Samma sak, den här listan är oerhört lång så vi rekommenderar att ni använder sökfunktionen. Som ni ser så finns det utropstecken på högersidan. Och det betyder att vi inte kommunicerat med fordonet än. Så att det här är allt vi har utvecklat för en Audi A3 från 2025. Men det kan finnas olika varianter där ute. På vänster sida så kan vi trycka på till exempel ADAS om man vill minska valet. Så att vet vi att vi ska in i bara ADAS-systemet så kommer det bara vara ADAS på högersidan nu. Då slipper man leta eller använda sökfunktionen på samma sätt. Går vi bak ett steg. Det första som brukar hända när man får in ett fordon i verkstaden är att man trycker längst ner på systemscan. Det innebär att vi skannar vartenda system tillgängligt i bilen och kollar vad som är fel. Eftersom vi inte har ett fordon att koppla in oss på nu så kommer jag använda demoläget, tillgängliga i alla våra licenser. Man hittar demoläget genom att trycka på hjälp och sen demo. Då startar mjukvaran om. Nu kan vi prata med ett fordon trots att vi inte är uppkopplade med någonting. I det här fallet så har man 2 val. Antingen en Volkswagen för att visa att vi kan koppla ifrån ett högvoltsbatteri. Men Volvon är den vanligaste man använder för den är vanligt verkstadsarbete. Då trycker jag på Volvon XC60 från 2014.
så märker ni att ni kommer till samma skärm igen. Man vänjer sig väldigt, väldigt fort. I det här fallet så tänker jag inte gå igenom, utan vi kommer trycka på systemscan direkt. Nu kommer vi kolla alla felkoder på fordonet och se vad som är fel och vad som är bra. Det här är en liveinspelning, så att det är exakt så lång tid det tar att scanna en Volvo XC60 från 2014. Som ni ser så är den redan färdig. På vänster sida här så har vi gröna tecken och det betyder att det inte finns några felkoder. Sen har vi röda, då är någonting fel. Och sen så finns det cirkel med ett streck igenom, då finns inte systemet. I mitten så har ni mer information med originalfelkod för alla system som är fel. Man kan även hitta kalibreringar och live-data här. Men det vanligaste är att man antingen går till rapporten och sparar den eller raderar alla felkoder här nere. Men det vi kommer göra nu är att börja bygga värde för rapporten för att ni ska kunna ta betalt till era kunder och visa att ni har gjort någonting. Så att det vi gör nu är att vi väljer ett system. I det här fallet väljer vi motor. Så skannar vi den. Nu har vi pratat med motorn och den här sidan vänjer man sig återigen jättesnabbt vid, för det är alltid samma. Så att den första ikonen här, då har vi läst felkoder. Då har vi original felkod. Vi har lite mer information om den är intermittent eller permanent. På höger sida har vi först Guided Diagnostics, vilket är en probabilitetshjälp. Gratis och ingår om du är via internet. Bredvid den så har vi ett i som är Haynes Pro ifall man har köpt till informationssystemet. Men den viktigaste här, om man trycker på plusset. Här har ni freeze frame data. Allting vi fick ut från fordonet vid det här tillfället för att visa när felkoden hände och allting som bilen ger ut. Det här kommer upp på rapporten och är jättebra på verkstaden om någon kommer tillbaka och är missnöjd. Stänger vi ner den så kan vi nästa steg radera felkoder på vänster sida. Trycker på den. Så nu har vi både innan och efter på rapporten. Vi går vidare till realtidsdata. Allting jag trycker på här nu på vänstersidan kommer man kunna kolla live på högersidan sen. Så att i det här fallet så är jag nöjda med dessa system. Jag väljer att inte söka den här gången utan jag bara klickar på de här. Det finns två lägen att kolla. Det första är listläge. Tycker man listläget ser bra ut så kan man ta bilder här nere på högersidan och spara det till rapporten. Vill man inte ha listläge kan man gå vidare till grafläge istället. Precis samma, man kan ta bild på det man vill och spola fram och tillbaka. Jättebra om man vill visa kunden hur siffrorna var innan och efter man har ändrat någonting. Vidare här på vänstersidan så finns det även kalibreringar. I det här fallet så kan vi bara göra en EGR-ventil. Jag läser hjälptexten och när jag är färdig så trycker jag på play. Nu kommer alla stegen med på rapporten som vi gör här. Så att ni kan visa kunden att ni har gjort rätt arbete för att kunna ta betalt. Så här gäller det att läsa och bara följa stegen. Redan där så var EGR-ventilen adapterad. Nu kommer vi gå vidare till nästa som är tick-tick. Här är komponentaktivering. Det betyder att det hjälper till med felsökning. Ifall du kan få rutorna på bilen och gå upp och ner med more mjukvara men inte med knappen så kan man börja felsöka var problemet ligger. Det kommer dock inte med på rapporten så att dit har vi att kolla nu istället. Vi går till realtidsdata. Vi går till disketten. Då kommer man hit. Återigen funkar alltid på samma sätt. Min rekommendation här, eftersom vi gjort en systemscan, så blir den väldigt lång rapporten. Så jag brukar trycka först, välj ingen. Och sen brukar jag välja de som har felkoder. Så vi tar den. Sen, det är många missar är att realtidsdata bredvid, det är alltså bilden vi tog på datalistan. Den är inte med automatiskt, så den klickar vi nu. Vi klickar även i båda graferna. Dialogen är alltid med från början, så den kommer längst ner. När vi är nöjda och valt det vi vill ha med på rapporten så trycker vi på minustecknet så blir det lite större. Här ser ni att vi kan ändra logga, man har företagsinformation och mer information om fordonet. Under det så får du ett felkoden med freeze frame datan som kan vara jättebra om det kommer en missnöjd kund, för då kan det visa exakt när felkoden kom. Scrollar vi ner så har ni även realtidsdata som man kan visa innan och efter. Under den så kommer graferna, återigen om du visar kunden innan och efter hur det såg ut. Och sen längst ner så har du usage report och det är ju själva användarrapporten från din kalibrering. Den visar varje steg du gjorde och man kan även skriva på och lämna kommentarer. När man är färdig här så kan man antingen skriva ut till kunden, men jag rekommenderar alltid att spara, så vi trycker där och så sparar vi den.
Vill man hitta ett sparat test så är det längst upp till vänster, tryck på arkiv och sen öppna sparat test. Så här har ni rapporten som man kan skriva ut ifall kunden kommer tillbaka i framtiden. Som ni ser, jättetydligt och väldigt lätt att förstå. Så att jag vill att man använder rapporten för att kunna lättare ta betalt av kunderna och visa att ni har gjort det för att bilen ska vara säker ute på vägarna. Som ni ser så var det så lätt att jobba med Autocom, både att titta på täckningen i mjukvaran men även att faktiskt jobba med ett fordon och sen kunna ta betalt i slutet. Så stort tack för att ni har tittat och jag önskar er lycka till där ute.